Så jag tänkte bara att vi skulle kolla på den här Mi-appen nu när den var färdig och se hur den ser ut. Så här ser den ut i webbläsaren. Slängde upp den i Firefox. Inte mycket med det. Kan vi se om vi har de olika menyvalen. Fungerar. Foten är längst ner. Så det är en fixt foto längst ner på webbläsaren. Så trevligt. Och om vi då vill köra den i responsive mode så kan jag trycka Shift-Ctrl-M. Men jag kan också starta igång det här inifrån Firefox egna utvecklarverktyg. Nej, vad är den? Där är den. Responsive Design Model. Så får vi upp den där. Jag kan skifta den till landskap istället för porträttläge. Se hur den ser ut och beter sig där. Ja. Det ser ut som det ska och funkar som jag vill. Jag har en enkel Mi-app. Jag har kommit igång och gjort någonting som funkar och ser väldigt bra ut på en liten mobil. Så att vi får väl vara nöjda med det. Ha det gott så länge. Hej hej.